Varmt välkomna säger vi då från den här härliga arenan Every Padel Arena i Åby i Mölndal på den södra sidan om Göteborg. Här är det dags för final i den svenska paddelcupen för andra gången. Men för första gången på riktigt i en YouTube-sändning där jag tillsammans med Johan Håkansson ska leda er igenom. Och vad är då, Johan Håkansson, den svenska paddelcupen? Ja, det är en riksomfattande cup för oss glada amatörer kan man säga. Breddpaddel, och det är ju faktiskt vad svensk paddel handlar om. 95% håller ju inte på med elitpaddel, utan älskar sporten i sina hallar, och det är de som tävlar främst i svenska paddelcupen. Mm. Och det har tävlats i 9 klasser på hela vägen fram. Igår var det kvartsfinalspel och semifinalspel. Och de som har vunnit sina semifinaler, de har tagit sig hela vägen till final. Och det blir finaler hela dagen här i Åby. Oj, oj, oj. Jag tror vi kommer sätta någon slags världsrekord i sända matcher under en enda dag på en bana. Det blir 9 finaler. Oj, oj, oj. Mm. Det blir kul och det blir mastigt. Mm. Och det är klart att den här padden skiljer sig en del från den vi har sett på toppnivå. Hur skulle du vilja säga att det förhåller sig när vi tittar här idag? Ja, men det är ett härligt spann, Jesper. Alltså från damer D, det är mixed C, ända upp till herrar B. Då börjar vi närma oss elitpaddel och H50. Mm. Också otroligt hög nivå. Så det blir lite gott och blandat kan man säga. Mm. Vi var ju på plats även här igår och sprang runt och kikade lite grann på kvart och semi och pratade med en del av spelarna. Hur har de mottagit den här cupen, tycker du, och finalspelet? Ja, det är det roligaste av allt, tror jag. Glädjen. Alltså det är gemenskapen, glädjen, och de som blev utslagna, de styrde upp spontan games med andra utslagna lag och sen julbord på kvällen. Så jag tror och hoppas att de flesta nog tycker att det här är en av årets bästa helger. Mm. Och då undrar man ju, hur är förutsättningarna på de här banorna som jag tycker har sett ganska långsamma ut och bollarna inte allt för snabba? Det kan bli långa dueller här idag. Ja, det vittnar många spelare om, att de är vana vid snabbare förhållanden hemma och får inte utdelning som de brukar på hårda smashar och så. Men då får man ju tänka till lite och nu ska man bemästra det här. Mm. Det här är alltså Sveriges största paddelcup. Den heter ju Svenska paddelcupen också, och det börjar bli prestige i den här tävlingen. Hur viktigt tror du de här kombatanterna tycker att det är att vinna en sån här final, och framförallt kanske vara framme i ett sånt här finalspel? Men herregud, Jesper, det är bara att se alla tv-kameror. Det här är ju inte vardag för dem. Det här är ju inte Daniel Vindahl, det är inte Simon Vaskes, utan det här är Ann och Anna. Det är någon djur. Jobbar med djur och sådär. Så jag tror att det är otroligt stort. Ja. Och jag tror inte de har sovit toppen bra i natt. Jag tror de har varit pirriga, nervösa. Och att få vinna det här i en YouTube-sändning som kompisarna sitter och tittar på, det skulle nog vara kanske det största de har varit med om inom padden. Ja. Ja, häftigt har det varit att följa alla de här matcherna, och ju längre dagen går, ju högre blir också nivån. Du var inne på det, att när vi tittade på herrar B igår såg vi spelare som slog andra spelare som är nära eliten i Sverige. Ja, och det roliga är ju där, tycker jag, att ett av finallagen är äkta stockholmare. Vi har ju väntat på att Stockholm ska få fram riktiga elitspelare. En kille är bara 19 år, så det såg väldigt lovande ut. Mm. Och allra först här på centercourten, damer D. Ja. Vad är att förvänta av den här matchen? Ja, jag vet faktiskt inte, Jesper. Nej. Jag tittade när de bollade in och sådär, och de har ju lirat någon, och bara lirat något år och sådär. Om man anmäler sig idag med det för att man inte anser att man duger riktigt för damer C, så det är nog, de har nog inte hållit på så länge, och det beror, jag är lite nyfiken på hur spelet kommer se ut. Ja. Rent taktiskt och sådär. Ja. Det är klart att ju högre upp vi kommer, ju fler ranked in poäng har spelarna för det mesta. Så brukar det ju vara när man delar in de här klasserna. Och så är det ju en del som skiljer också i, ska vi kalla det, kvalitet och tempo och sådär. Vad är de största skillnaderna, tycker du, när vi går upp i klasserna? Ja, men det är ju allt. När vi kommer upp i klasserna, redan på herrar C kommer vi se att det är riktigt bra paddel. Och sen herrar B, ja men det är ju, då påminner det mycket om elitpaddel. Mm. Den vi är vana att se. Då smäller det ordentligt och de behärskar hela spelet. Mm. Jag satt och tittade igår på 2 semifinaler som var otroligt välspelade. Mm.
Och det jag ser från nästan alla de här lagen som har gått långt i turneringen är att nästan alla lag som har varit här i Åby har varit extremt bollsäkra. Ja, det håller jag med om. Och det är nog bra på de här banorna. Att kunna hålla i bollen och inte jaga vinnare för snabbt. Mm.